fucking kvar. Alla frågor ni vill. Men när de visar sig vara fel, då ska ni be mig och min familj om ursäkt. Nej, jag ska erkänna en sak. Vadå? Att jag blev lite rädd när jag såg dig. Vadå? Den har jag fortfarande. Övergreppen började när Edvard var 6 år hemma hos sin mamma i Märsta. Nej, de började någon helt annanstans. Jag vet precis var de började. Var? Du måste ta ut mig här. Var? Jag vill vara med. Du kommer ingenstans. Då kan jag inte hjälpa dig.